Tjena YouTube, jag är nu i Thailand som mamma och mamma har lagt ut förut. Och jag vill såklart att jag ska filma lite. Och jag filmade inget igår, men igår var vi i Bangkoks största köpcenter. Och nu är vi på ett akvarium här i Bangkok där det finns massa olika, både fiskar och ormar, grodor, alltihopa. Och här bakom mig så är det bland annat hajar och lite större fiskar. Så, men som ni vet vill inte jag vara framför kameran, så det är mycket videos när jag är bara filmar runt och inte har med mig själv. Jag hoppas det blir bra. Nu är vi i ett köpcenter ovanför akvariet. För akvariet ligger på källarplan. Och här uppe på den här våningen så ligger det mycket bilbutiker inne i gallerian. Och massa, ja, vi ser bilar överallt. Bara massa dyra Porsche, Bentley, Maserati, Aston Martin och sånt. Och innan var vi inne i en jättestor Sephora-butik, tror jag det heter. Och det var en av de största jag sett, och det är massa klädbutiker och så här dyra märkesbutiker som typ Louis Vuitton, Fendi, Prada och sånt. Men vi ska fortsätta gå runt lite här, så ska jag se om jag kan filma något. Jag vet inte hur mycket ni hör mig på den som står där och pratar, men här ska vi in i ett nytt köpcenter. Och här är köpcentret vi var i nyss. Så det är ganska stora köpcenter. Och här går då, där uppe går tågen. Och nu ska vi då in här. Här ute. Det här är då precis utanför vårt hotell. Det här är vårt hotell då. Och vi bor på 18:e våningen där uppe. Och högst upp ligger poolen. Som jag tänkte att jag ska visa er snart. Nu är jag uppe på 29:e våningen vid poolen. Så här är poolen och lite solsängar. Utsikten på 29:e våningen från poolen. Man ser ganska mycket härifrån. Så här bara fortsätter det. Massa byggnader överallt. Riktigt skönt där uppe, men dock jävligt varmt. Framförallt när solen ligger på. Ja, det är jävligt fint här. Tjenare, nu har vi åkt från Bangkok idag och åkt till en ö som heter Koh Samet. Så det var några timmar bil och sen ungefär en timmes båt och sen en bil här på ön då för att komma hit. Så här är nya stället jag bor på med Oliver. Och hans föräldrar bor längre bort här. Så ja, här är då vägen ner till stranden och där bortåt dit där vi bor. Så här är det ner mot stranden. Här är receptionen. Där. Här ser vi havet. Här är restaurangen. Och sen kan jag visa poolen som ligger bortåt till vänster här. Men här är alltså stranden. Väldigt fint. Så här är då restaurangen. Och sen går du vidare hit så är poolen här. Först måste man ta fötterna typ eller något sånt. Sådär.
Sen upp här har vi poolen. Så nu ska vi gå ner hitåt mot restaurangen. Och jag märkte innan att här under, där, så borde 2 eller 3 hundar under våran, bungalow eller hus eller vad man ska säga. Så jag har varit lite halvrädd när det bara springer ut en hund bakom mig när jag gick ut. Och här kan ni se hur det går hundar fritt. Dock så är de jättesnälla och ja, de gör ingenting direkt. De vill mest bara bli klappade och få mat. Men nu ska vi till restaurangen som ligger precis här framme bredvid havet. Och här ser du Oliver som är på väg mot restaurangen. Ja, jag har inte filmat så mycket eftersom att vi har varit här på den här ön nu i några dagar och då gör vi inte så mycket. Vi brukar mest bara ligga här i poolen eller vara nere vid havet. Och jag tycker inte det är så mycket att filma, men ja, det är i alla fall här vi hänger nu. Där. Så där, nu har vi bytt ställe här på ön och här är det nya stället, här har vi stranden. Den är lite större än stranden där borta och det är mycket mer platser att ligga på. Här är då, går man upp till hotellet. Här har de som en reservation och lite sittplatser och sen där inne längre in så har de restaurangerna. Så jag tänkte att jag ska visa er hur vi bor här. Så då måste man gå förbi allting här. Här har vi receptionen. Och sen bor vi i det här stora här bakom. Så. Så där. Här är då vi bor. Så här är det en trappa upp först. Och nu kedjor som hänger här. Det här heter stället då. Så här måste ha olika rum. Här kommer du in till rummet. Här har de som en liten halv handfat. Och sånt. Sen här har vi en trappa upp. Här har vi toalettdörren som sitter stenhårt. Här, toan. Och sen här ska vi ta oss skorna. Sen här trappan upp. Sen kommer du till en glasdörr här. Här är Olven. Så här har vi som en balkong mellan rummen. Sen öppen. Här har vi sovrummet. Sen går vi så in. Det är lite kallt inne. Här sovrum. Och där uteplats. Jag tyckte det här stället var jävligt nice. För att det var liksom. Det kändes jävla stort. Eftersom det var olika våningar och sånt. Thank you.
Tjena. Idag har vi åkt från ön med speedboat och vi ska tillbaka till Bangkok idag i några dagar innan vi åker hem. Och nu har vi stannat här bredvid vägen för att se om vi kan hitta någonting att äta. Och jag håller ute och letar efter ett ställe som heter Potato Corner. Där vi stannade och käkade förra gången när vi åkte till ön. Som var jävligt bra, så jag kan filma när vi är där. Så ska jag visa vad vi beställer med. Så där, tyvärr hittade vi ingen Potato Corner för den fanns inte här. Men vi hittade Subway och Donken. Så Oliver smakade Donken och jag beställde vid Subway precis. Jag beställde italienbröd med kyckling, bacon och ost. Gurka, tomat och någon vitlökssås eller någonting. Det ska bli jävligt gott. Nu väntar vi bara på att som försöker beställa mat här på thailändska typ. Så det tar lite tid. Nu är vi inne i Bangkok igen och då är vi i ett stort köpcenter. Här ser jag en stor butik som jag vet att Nira hade gillat. En Sephora. Ja, en Sephora som sagt. Som jag vet att Mira hade gillat väldigt mycket. Inte så jättestor faktiskt, men ja, typ så. Idag är det onsdag och andra heldagen i Bangkok. Och idag är vi i ett stort köpcenter. Och nu är jag inne i en stor sportbutik där de har allt från fotbollsskor, basketgrejer, löparskor. Och det är mycket större än sportbutikerna i Sverige. Och igår var vi också i en sportbutik och i köpcenter, men jag glömde filma igår så jag ska försöka filma lite idag. Här inne i köpcentret nu så är det en väldigt stor yta som är öppen med massa så här, en stor öppen yta med massa smink och olika märken. Så det här är ett ställe jag vet att Mira verkligen har gillat också. Typ här på massa olika så här, hudvård, smink, parfymer och massa sånt här. Dock så är det dyra märken som längre bak så var det typ Chanel och sånt. Så här är det väldigt dyrt. Men nu är vi i ett köpcenter närmare flygplatsen. Vi har checkat in på ett hotell nära flygplatsen. Eftersom vi åker hem imorgon bitti. Och här hittar vi faktiskt Potato Corner som vi letade efter när vi åkte till Bangkok igen från ön. Så nu är vi ännu ett köpcenter. Jag tänker att jag filmar om jag hittar någonting som jag gillar eller som jag tror Mira gillar. Jag är tillbaka på hotellrummet nu och jag hittade inte riktigt någonting att filma eller så, men jag har köpt lite grejer som mamma svensk med till Sverige, så mamma och Mira kan göra en testvideo där de testar thailändska saker. Så det första är här, paprika chips typ. De här har jag faktiskt testat och jag tyckte de var goda. Sen thailändska typ ostbågar med wasabi smak tror jag det var. Något sånt. Sen här är det något kex som jag tror ska smaka karamell om jag inte minns helt fel. Och sen KitKat som ska smaka grönt te. Och jag har aldrig sett den här i Sverige i alla fall, så jag antog att det var thailändsk. Sen här är sådana tabletter som du, så jag vet inte ens vad du ska lägga den i. Någon vätska så ska du smaka som mjölk typ. Också thailändsk. Sen den här Fantan. Som jag inte heller har sett i Sverige. Den ska smaka Dang Manau. Ingen aning vad det är.
Sen även den här då, som ska smaka fruit punch. Så när jag kommer hem så ska mamma och Mira göra en provsmakningsvideo på de här sju grejerna jag har köpt. Idag lämnar jag Oliver Thailand, så vi är på flygplatsen nu och har checkat in allting och gått igenom alla kontroller. Och så vi ska bara gå till våran gate och vänta på att få boarda. Men tänker att jag kanske kan filma lite, för vi ska mellanlanda i Helsinki och sen filma jag nog och avsluta videon med mamma och Mira på landbete. Så där, nu har jag nyss käkat frukost. Käkade lite Subway idag igen. Ja, typ samma macka. Sen om en halvtimme ungefär får vi börja boarda planet. Så då ska vi göra sån här en 12 timmars flygning, tror jag, till Finland där vi mellanlandar. Och där har vi typ 45-50 minuter på oss. Och det tar ungefär 35 minuter att gå från gaten där vi går av till gaten vi ska på. Eller dit vi ska. Så det kommer bli inte så mycket tid där. Men nu väntar vi bara på att få boarda planet här i Thailand. Ja, och sen efter Finland är det då en typ max 2 timmars flygning till landet. Sen är jag hemma, typ. Nu är jag hemma från Thailand. Mm. Och jag kom hem för några dagar sedan. Yes. Ja. Nice, tycker jag, att ha det hemma igen. Ja, det är ändå skönt att vara hemma. Ja. Fast det är gött att vara utomlands med. Men hur tyckte du att det var? För det är ändå så här första gången du är iväg, dels så länge. Ja. Dels första gången i Thailand. Och utan familjen, liksom. Har det varit en bra resa, liksom? Ja, det har varit en jättebra resa. Mm. Jag tyckte det var ändå skönt att vara borta så länge, bara för då var vi på massa, alltså olika ställen, mm. olika hotell, var vi havet, var i Bangkok och så, lite olika. Så det var ändå skönt, för jag tror det var svårt att hinna med så mycket på en vecka typ. Ja, en vecka är nästan för kort där. Ja. Alltså vi var ju där med det 15 år sedan, du var ju 3, kom inte ihåg något, Mira du fanns inte liksom. Men vi har ju inte sett det Thailand som du har sett, och du har ju inte sett det Thailand som vi såg då. För ja. Då tog vi bara så här charter 2 veckor till Phuket typ. Mer så här turistigt. Du har ju varit bara så här Bangkok shopping 2 omgångar. Ja. Och sen som ni har sett i videon så har ju han varit liksom bungalow på stranden, solat, badat, ätit. Det är liksom det ni har gjort. Ja. Inte funnits så mycket mer att gjort liksom. Nej. Men det har varit nice där med. Ja, det har varit skönt båda två. Mm. Gött. Ja. Härligt. Och just nu är det 800 grader ut. Jag ser hur jag är helt så här gransig. Du bara granser. Ja. Men jag hoppas att ni tycker det har varit kul att följa Adrian. Det tycker ju i alla fall vi som inte var med, att vi har fått sett en del. Ja, jag längtar ju tills vi släpper den här videon så jag kan kolla på den. Ja, för du har inte velat kolla att ni har redigerat ens. Nej. Och sen ska vi säga det vilket du säger i början, Adrian. Du tycker att det är lite jobbigt att vara framför kameran och liksom filma dig själv. Ja, det var inte sug. Nej, och liksom gå så här liksom och folk så där ja. Kollar och så. Så därför är det ju ibland liksom musik och du har filmat framåt och du pratar bakom och så. Men hoppas ja. I alla fall att ni liksom, vi är glad för det vi fick liksom. Ja. Så om ni gillar videon och så. Om ni tycker att det var kul att Adrian vloggade, så vad ska ni göra då? Trycka tumme upp. Yes. Kommentera och prenumerera. Såklart prenumerera på kanalen, det får ni inte glömma. Följa mig och mamma på Instagram. Ja. Den heter Mira Victorellami. Precis, så ses vi i nästa video. Och som Adrian har hintat i den här videon tidigare,
så kommer vi också göra ett provsmak ju. Ja. På de grejerna han har köpt med till oss. Det har vi faktiskt inte gjort än. Nej. Så det kommer komma längre fram. Så slå på ringklockan också så missar ni inte när vi släpper något nytt. Ha det bra, ses i nästa video. Hej då!